Assalamu alaikum. I vår skola så kom SOS till oss två kvinnor och de började prata med mig och så, och vi svarade på deras frågor. Men efter ett tag så sa kvinnorna att vår mamma hade rest bort, att hon var galen. السلام عليكم وتحية طيبة لكل محبين قناة كريم كاستر اينما كنتم، مرحبا بكم عام جديد. الفيديو ديال اليوم كيعري الواقع الحقيقي ديال دولة السويد. دولة السويد دولة ديمقراطية وحقوق الانسان و و و و وبزاف ديال الكلام. كيفاش ولات دولة السويد كتعامل مع الاسر المسلمة بالدرجة الاولى، وكيفاش هاد الدولة هذه ولات كتاخذ الاطفال من العائلات ديالهم وكتعطيهم لعائلات اخرى بطريقة فنية وبطريقة اللي هي غير قانونية، واللي بشهاده الاطفال اللي غنحط لكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو هذا غنحط لكم دابا كاين شهاده ديال جوج ديال الاطفال مسلمين من دوله السويد، تم سلبهم من عائلات ديالهم وبالشهاده ديالهم انهم كيلصقوا لهم الاكاذيب وكيكذبوا عليهم وكيقولوا لهم يعني شي حوايج اللي ما كاينش في الواقع باش انهم يسلبوا الاطفال ديال العائلات، خاصه العائلات المسلمه بالدرجه الاولى. الشهاده اللي غتشوفوا معايا دابا وهذا الفيديو اللي غنحط لكم دابا، الاطفال كيتكلموا فيه باللغه السويديه ومترجم باللغه العربيه كامل مكمول، كيقولوا فيه بان السوسيال اللي كذبت على الاطفال وقتلهم بان امكم حماقت وباكم ما باغيش يعتني بكم، وكلام اخر حتى النهايه اللي غتسمعوا بالشهاده ديال هاد الاطفال هادو. فيديو مهم الاخوان وكيعري الواقع الحقيقي ديال السويد، وبغينا الناس كاملين يعرفوا هاد الشهاده اللي وقع في السويد باش الانسان قبل ما يفكر يمشي يهاجر السويد يعرف شنو كيتسناه في ديك الدوله هذيك، وخاصه مؤخرا هاد الشيء اللي ولا كيوقع. الفيديو انا غادي نحط لكم مترجم معدل، كملوا حتى الاخر، بارطاجيوها الاخوان، ديروا لايك الفيديو باش يطلع باش يشوفوا ناس اخرين باش توصل الرساله، لان الرساله جد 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 مهمه الاخوان، وخاص الانسان ياخذ الاحتياطات ديالو اللازمه من هاد الدولة هادي او يفكر يهاجر فيها، لان هاد الدولة هادي ولات يعني مشهورة والسوسيال ديالها بالدرجة الاولى ولا مشهور بسلب الاطفال من العائلات ديالهم واعطائهم لعائلات اخرى واللي بغاو يتربوا بطريقة مغايرة عكس الطريقة الاسلامية اللي تربوا عليها. شوفوا معايا الفيديو ومن تكملوا بارطاجيو وديروا لايك الاخوان، خليوا الفيديو ينتشر والحقيقة ديال السويد تنتشر وكلشي يعرف. خليكم مع الفيديو والى اللقاء. Assalamu alaikum. I vår skola så kom SOS till oss två kvinnor och de började prata med mig och så, och vi svarade på deras frågor. Men efter ett tag så sa kvinnorna att vår mamma hade rest bort, att hon var galen. Men då trodde vi inte på det, och de sa att vår pappa inte vill ta hand om oss, och vi trodde inte på det heller. Och sen så så tog de oss till en fosterfamilj och sa att vi kommer vara där 2 veckor. Och då ljög de, och sen så har de 2 månader och sen längre som ni ser. Och jag trodde de hjälpte oss, men de gjorde inte det, så det är lite problem med det. Och Suraj, vad var det som hände när du var här? Jag blev påkörd av en bil. Ja, hon blev, som ni hörde så blev hon påkörd av en bil och Och vi hade en advokat, men hon kom inte, och hon bara sa, hon kom en gång och det var för 2,5 månader sedan, och hon bara sa hej, ni kommer inte träffa era föräldrar mer, och hur kan hon ens säga så? Domstolen var inte redan över, så det var fel, och skolan har inte... I skolan kunde vi inte tänka på någonting, vi bara tänkte på våra föräldrar och vi var oroliga, så vi kunde inte fokusera. Och jag har lite problem med mardrömmar, jag kunde inte sova och sånt, och det är svårt, så ska man säga. Och den här advokaten är inte ett dugg bra. Vad tycker du, Soraya? Jag tycker att det är fel av henne att säga så. Som ni hör är det fel, och... Hon bara tog orden på oss och sa massa skit, fast inget av det är sant. Vi sparade på några frågor senare. Och SOS, de var inte heller så ärliga. De sa att vi skulle träffa våra föräldrar snart och våra syskon. Och nu har de inte kommit på några veckor. Sånt är typ helt fel, alltså. De har inte ens kommit och sagt beslut eller sånt. Så vi tycker att de har betett sig riktigt illa mot oss, och vi vill ha er hjälp. Så ni kan be
snälla be och de som kan fasta, snälla fasta om ni kan. Och det var lite av det, och då kommer vi gå in på det här med det här huset. Alltså, vi vill inte bo här eller någon annanstans, vi vill bara bo med våra föräldrar. Och det är de som har gjort oss till den vi är idag. Tack vare dem, alhamdulillah. Och ja, den där advokaten, hon har betett sig riktigt illa mot oss. Så Soraya, vad tycker du om allt det här? Jag tycker att det var fel att bara döma hennes, att hon skulle bara döma direkt. Men ja, vi hoppas att vi får rättvisa. Ja, inshallah. Och ja, det är så här, alltså, vi vet inte om den här mannen tjänar pengar på oss eller något sånt. Och vi vill inte jobba eller sånt. De säger att man, barn ska inte behöva jobba, fast man gör det här. Så ett bevis för att de inte gör sitt jobb. Och jag gillar inte definitivt lögner. Så jag hoppas ni kan be. Och ja, Soraya, vad vill du? När du blev påkörd av bilen, vad sa polisen om någonting? Gjorde de något för dig? Eller så? Nej, de gjorde ingenting. De bara hoppade över. Ja, de, till och med ens mamma och pappa, de fick inte ens skriva något till oss. Eller ja, om ni ser, ringa oss eller sånt. Så vi hoppas ni kan be för oss. Och mamma och pappa visste ingenting om det. Så jag hoppas att den här videon når dem. Och Soraya, vad vill du säga till? Jag hoppas att rättvisan segrar. Som ni ser. Och vi vill inte ha massa lögner. För jag trodde att de skulle hjälpa något, men de gör inte det. Och vi var rädda för att den där advokaten skulle byta ut oss till ett jättedåligt ställe om vi inte uppför oss och sånt. Och jag tycker att ni ska tacka för den familjen ni har. Ni ska vara tacksamma för att ni har en familj. Inte bara vara kaxiga eller sånt. Det är bättre att ni är med er familj än någon annan ställe. Hemma bra, det vet ni. Borta bra, men hemma är bäst. Det borde ni veta och sånt. Så jag hoppas att ni kan be för oss. Och det här är helt, alltså, hon gör för oss, som bara ljuger och säger massa skit. Och vi vill ha en bättre advokat, vi vill ha riktig hjälp. Soraya, vad tycker du om det? Att vi vill ha riktig hjälp. Ja, för vi vill ha riktig hjälp. Vi vill inte ha massa lögner. Så jag hoppas verkligen att ni kan be för oss att vi får åka tillbaka till våra föräldrar. Och vi får, de sa att vi skulle träffa våra syskon, men vi gjorde inte det. De bara ljög. Vad tycker du så om det? Jag tycker att vi lever i en stor lögn. Ja, vi vill ha våra riktiga föräldrar som inte ljuger för oss, som berättar sanningen för oss. Alltså, Sus, jag trodde de hjälpte, men de gör inte det. Det är alltså, det här är bara fel. Jag tycker att rättvisan ska komma och att vi får träffa våra föräldrar och våra syskon. Hoppas det. För jag gillar inte den här jävla lögnen de håller på med och sånt. Så jag hoppas ni kan be för oss eller fasta för oss. Jag hoppas det. Och ja, det var något mer som jag tänkte säga, men jag kom inte än på det. Så part 6 kan ni få veta på det. Och jag har faktiskt en sak jag vill säga till er. Tacka för den familjen ni har. För familjen är det viktigaste.